förmiddag på er. Wow, vilken härlig start på dagen jag har haft idag. För att, alltså, ser ni mitt glow? Alltså, det är så fint ljus. Solen skiner. Och man har liten gnutta vårkänsla. Även om det är januari. Men alltså, nu är tvätten klar också. Oj, så trevligt. Den här videon kommer vara en härlig, mysig hemmavlogg. För att det är precis det jag behöver idag. Och jag har en del att göra hemma. För att idag ska vi prata lite om nyårslöften. Vad man vill göra inför det nya året. Saker man vill tänka lite extra på. Bland annat en grej. Att jag ska ha mer ordning här hemma. Alltså, kära någon. Så det ska vi ta tag i även idag. Alltså, det är så stökigt här. Jag orkar inte. Carl, han har precis åkt till jobbet. Och jag har fixat mig kaos hemma. Härligt. Och nu när vi ändå har dratt igång här ämnet med nyårslöften så vill ju jag presentera min underbara samarbetspartner Anyfin för den här videon. Anyfin, till er som inte vet, är en supersmidig och enkel ekonomi-app som gör ens, vad säger man, ekonomiska hälsa roligare helt enkelt. För att alltså det här med ekonomi, inte skitkul. Men när man kommer upp i vuxenlivet så är det ett stort faktum att det måste man ha koll på. Och ett nyårslöfte som jag verkligen kan rekommendera, det är att dra igång ett sparkonto. Och passande nog så har Anyfin kommit ut med en ny funktion som är just för sparande. Anyfin vill då att det ska vara enkelt men även kul att spara. Och det spelar ingen roll om man lägger undan lite eller mycket, för att ni vet den här sägningen att många bäckar små blir en stor å. Och då kan man spara ihop till någonting som man önskar sig eller bara ha lite ekonomisk trygghet. Så jag ska nu ta och visa er hur man drar igång ett sparkonto. Men först och främst, ladda ner appen. När finns det appar finns. Men jag har ju redan appen för att den använder jag i min vardag för min ekonomi. Så att vi loggar in. Och när man kommer in då på själva appen så klickar man på den här lilla ikonen här nere som är pengar staplade. Och där kommer man då till den nya funktionen spara utan att tänka. Våra olika sparhacks hjälper dig att spara utan att du riktigt märker att du sparar. Med ränta och helt kostnadsfritt. Och en fördel att spara på Anyfin, det är just det här med räntan. Den ligger just nu på 0,8%. Vilket då innebär att ens pengar som man lägger in kommer ju växa redan från start. Men vi klickar ju på börja spara då helt enkelt. Och då kommer man fram till här. Där det finns lite olika typer av sätt att spara på. Veckans växel, det innebär att man sparar pengar baserat på hur du spenderar pengar. Så handlar man någonting så avrundar man uppåt till närmaste 10 kronor. Och så sätter man in den avrundningen varje vecka. Och då har man en maxgräns på 250 kronor. Varje fredag så ser man då hur mycket man har sparat. Och så kommer det dras från ens konto. Och sen så har vi måndagspepp. Och då sparar man en slumpvald summa. Och då väljer man en gräns som man är emellan liksom. Och då kommer det då helt enkelt dras en slumpmässig summa varje måndag. Och då blir det liksom så här en härlig måndagspepp. Det kommer in ett lite trevligt belopp på ens konto helt enkelt. Och sen så har vi även spara vid löning. Och det är då helt enkelt att man väljer ett belopp som automatiskt dras. Och läggs in på Anyfin vid löning helt enkelt varje månad. När man drar igång ett sparande så är det ingen bindningstid. Det kostar ingenting. Och man kan liksom sätta in och ta ut pengarna precis när man vill. Och sen så har de ju såklart en insättningsgaranti så att man vet att liksom ens pengar är säkra på appen liksom. Den här funktionen är verkligen så himla smidig. Man bara klickar sig vidare. Exempelvis här har jag lagt måndagspeppen. Och då väljer jag en maxgräns här. Varje vecka skriver jag in maxgräns. Och så lägger man till det helt enkelt. Och där har man dratt igång ett sparkonto. Så enkelt var det liksom. Och för att ge er en extra liten push att dra igång ett sparande hos Anyfin så har jag en kampankod som kommer gälla i en vecka framöver från att jag släppte den här videon. Kampankoden är MissLisabelle100. Och det här innebär då att när man drar igång ett sparkonto så kommer man kunna skriva in sin kampankod, alltså MissLisabelle100. Och då kommer man få 100 kronor direkt in på sitt sparkonto som en start. Så jag ska sätta mig direkt och dra igång ett sparkonto på Anyfin och jag tycker att ni ska göra detsamma. Glöm inte då att ladda ner appen och dra igång ett konto där och sätta igång ert sparande och använd koden MissLisabelle100 för att få en liten push från start. Ska vi se, nu ska vi in. Thank you.
kom ett paket här på morgonen. Det är lite produkter till Memphis, min häst. Bland annat så har vi här ett shampoo som är för fet, torr eller mjällig hud. För att jag misstänker att han har fått mjäll slash eksem. Jag vill ta en rejäl dusch och bara göra rent honom liksom. Så därför har jag shampoot. Sen så har jag lite behandlande produkter från Proba Vet. Då har vi en lotion. Och vi har även en spray från Doyxo, samma som shampoo. Så jag får ta och duscha honom en dag när det inte är så kallt. Bjöd mig på pizza igår. För att jag hade riktigt PMS igår. För jag hade, det var första dagen på mensen igår. Så han bara, vill du att jag köper pizza till dig? Och jag bara, ja. Ett annat nyårslöfte som jag faktiskt har, det är att äta mer och oftare. Att om typ när jag har en måltid så pushar jag mig själv att äta mer än typ att jag är mätt. För att jag blir mätt väldigt alltså snabbt. Så jag behöver ju mer i mig. Också att äta oftare. Så jag har börjat att äta så här mellan måltider mer. Så att jag har bland annat kvarg som jag äter mycket. Och typ så här lins och majskakor. Och sånt där. Och jag har verkligen märkt skillnad att jag blir piggare och sådär. För det blir lätt att man väntar väldigt länge tills nästa gång man äter liksom. Och sen också eftersom att jag tränar gym mycket och vill se resultat, så är det även viktigt där att äta mycket. Och det går faktiskt också jättebra. Jag menar, jag har ju haft en ätstörning så himla många år som ni vet. Och liksom, då har det alltid varit så att när jag har tränat så har jag minskat på maten. Men nej, det har jag inte gjort nu. Och jag är liksom tränat konstant i halvår på gym nu. Och det alltså går så bra. Och jag har inga dåliga tankar alls. Jag har inte haft det på väldigt många månader nu. Jag vill ju bli starkare och bygga muskler och så. Och det kommer man inte göra om man inte äter liksom. Glutenfri pizza. Göra ett litet mellanmål, så ska jag kolla på farmen. För jag tror jag släppte ett avsnitt nu. För idag. Jag ska ha kvarg med lite hallon och sen några linskakor. Jag ska ta och göra mig en BCAA-drink också. Alltså jag tycker att gymmet är så himla roligt. Så att jag har ju till och med blivit en sån som köper sån här pulver för att det är så roligt bara att vara på gymmet liksom. Och det är någonting jag verkligen kommer fortsätta med nu 2022. Det är så skönt också för jag har ju ingen så här dålig vibe liksom, så att jag tvingar mig dit. Jag går bara dit för jag tycker det är kul. Är det några dagar som jag inte känner för det? Nej, då gör jag inte det. Och hatar inte mig själv för det liksom. Alltså, man ska bara göra det för att man tycker det är kul liksom. Och må bra av det. Och sen någonting också som jag har som ett litet mål som jag ska göra snart. Det är att jag ska prova att gå ner i dos på mina antidepp. Det är lite läskigt. Jag genomgick många stora förändringar under slutet på 2021. Som gör att jag känner att jag tror jag är redo att prova det. Antidepp har ju verkligen varit det, alltså räddningen 2021. Det bästa jag har gjort. Liksom jag har gått på det i ett år nu. Men min plan är ju inte att gå på det för alltid. Om det är så att jag kan trappa ner. Och förhoppningsvis kan jag det. Jag menar,
Jag har som sagt gjort mycket i livet för att, det, alltså för att jag ska må bättre liksom. Och förutsättningarna. Men det har verkligen varit något av det bästa jag gjort. Och det har verkligen räddat mig. För jag menar, ett år sedan, början av 2021, så ville jag inte leva. Nu vill jag leva mer än någonsin. När vi stod och kollade på raketerna vid tårslaget och det gick över till 2022. Alltså jag började ju seriöst gråta. Det kom några tårar där för jag kände bara yes! Jag klarade av 2021. Klockan har hunnit bli 4:15 och det är med oss med. Det är dags att åka till stallet så jag tänker att vi ska höras igen när jag är tillbaka hemma. Live från bilen. Jag är klar i stallet. Klockan är, jag tror den är runt efter 7. Det har gått jättebra. Jag redde ridhuset för att nu har det fryst på igen. Det var nu i helgen så kunde jag rida i paddocken. Men nu är det fryset igen. Så att då blir det ridhuset. Men man är väldigt tacksam för ridhuset. Men ja, han fick galoppera mycket. Var väldigt framåt så. Så det var kul framåtbjudning. Så här. Ja. Sen då så har jag duschat honom. För som jag nämnde då tidigare i videon. Så har jag han mjäll och jag vill ju liksom duscha honom med det här schampot så snabbt som möjligt för att sen kunna påbörja behandlingen. För att grejen är att man vill ju liksom djuprengöra innan man börjar med massa lotions och sprayer och sånt här. Så det har jag gjort nu och det var skönt att få gjort det för nu kan han torka under natten då helt enkelt. Och nu så ska jag helt enkelt ta och be mig hemåt och göra middag för jag är väldans hungrig. Så är det. Om man tänker så med ridningen och mål. Så har jag väl. Alltså mycket typ så här. Jobba på att rida rakt, jämnt, stabilt. Utan att han vinglar så liksom, utan det är liksom stabilt. Och med det så krävs det ju liksom man bygger muskler mer, uthållighet, jobba framåt för att han är ju inte så här världens piggaste så. Så att framåtbjudning och bärighet och så här, det nötar vi på med. Och sötpotatispommes och vanliga pommes och bea. Och så ska jag kolla på det nya avsnittet som har släppts av True Love. Jag sitter verkligen och kollar på livestream på TikTok med en tjej som har ormar och ödlor och jag bara fastnade där framför. Men klockan är nu 11. Jag ska gå och lägga mig. Halt läppasam. Jag ska upp tidigt för att släppa ut hästar och sen så ska jag åka till gymmet efter det och sen ska jag hem och jobba. Så att, I got things to do. Men jag hoppas att ni tyckte det var trevligt att hänga med idag. Glöm nu inte Anyfin. Dra igång ett sparkonto och använda även då min kampankod Miss Lisabelle 100 som ni kan skriva in då när ni startar ett sparkonto för att få en första liksom insättning. Ja, ni får ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!